Hej igen! Då var jag klar med målningen av båten och jag har målat gelcoat överallt förutom i motorrummet och lite i ruffen. Det har jag även målat med topcoat och det är för att gelcoat är lite klibbigt och kan vara det i ett par år tror jag. Men topcoat, då har man i lite paraffinlösning och det blir hårt direkt då. Så att, på de ytorna där man kan komma åt så har jag målat med topcoat. Och det jag ska göra nu är att de här extra passbitarna som jag har gjort och satt i överallt. Det är de jag ska borra fast däcket i och även sittdelen i ruffen. Så jag ska ta ut mått för däcket då egentligen. Och som tur är så har jag kvar mallen jag ritade för typ 3 år sedan. När jag rev det gamla däcket. Så jag ska lägga ut den mallen över här och se hur det ser ut. Jag får nog göra vissa justeringar men jag har ju utgått från originalgolvet så att det ska nog vara att man ska kunna använda den faktiskt. Så det är nästa steg. What you